cancer. Ja, visst blir trion äldre också. Det är ju så för alla att man, och man firar födelsedagar och gratulerar till det nya året. Men egentligen varje morgon man går upp så kan man vara tacksam för att man får komma till en ny dag. Och det kvittar hur gammal man blir, så gläds man och förundras över våren. Varje år så blir jag lika förvånad och lycklig över de här fåglarna som springer omkring och sprätter. Och de sjunger alldeles väldigt. Hemma, talljoxen, han visslar och är så glad så det hörs in i huset faktiskt. Vi ska försöka att underhålla lite grann. Det är roligt att få komma hit varje år. Det tillhör liksom vårens tradition också. Och jag var glad att det blev klockan 11. Det passade mig utmärkt, annars jag hängde det på håret att jag inte skulle kunna få vart med här. Nu ska Göte få inleda den här lilla stunden med musik. Och sen så kommer Mandus och berättar lite grann. Och så ska jag sjunga lite grann för er också. Ja, jag ska inleda med en fråga, tänkte jag. Och det där med att vi ser likadana ut i fjol. Och hur ska vi tolka det? Positivt. Tack för det. Ja, jag ska se. På väg ordentligt. Och nu är Mandus på gång också. Jag är på gång. Ja. Nej, men jag tänkte just nu när vi pratade på våren, så läste jag en dikt här i Mulens marker nu när Gunilla nämnde våren. Den var rätt så kätt, den passar också om våren. Hur är det den börjar nu? Finner jag bliva kung för en dag och välja ett eget rike? Utan tvekan valde jag ett blommande sommardike. Och finner jag lyssna till musik någon gång, så inte blev det koncerthusaden. Nej, nog valde jag vårens fågelsång i sommarhagen. Men aldrig så blir jag kung någon gång. Och borta är vallpojksåren. Men kvar finns blommor och fågelsång. Och allt det som ryms
och våren. Den passar ju bra nu till Gunilla det. Ja. Förresten, har ni som sitter här och jäsar i bänkarna någonsin varit med om, men det kan ni tänka hur det känns och vad, och stå i en systembolagskö när sola och skiner och när så torsen höll på dö och svetten där flyter som flomma i elva och folket inte kan stå för sig själva. Har ni hört den förut? Det var en dag före i afta. Sola, hon stickte och de städde på krafta. Då sa de att det skulle vara bra att få gå och bada. Och på en sån som dig skulle det inte skada. Men ni ska med sig både kärring och ungar som gapar och ropar och skriar och sjungar. Då kan ni söda risan få allvarliga sviter. Så det är nog bäst att jag tar med mig en liter. Jag skriver ut i boka precis som jag menat. Johan Alfred Karlsson och en liter rinnat. Sen gick jag så glad med min bok ut i hand och tog mig en tur till Brännvindesland. Men den resan, den blev också varmare och heter för forta i den kön. Det var bara nöd millimeter, så jag tänkte jag skulle sedera. Men hoppet i segra, jag kan väl tänka att det är lite brännvinden hägra. Så jag fick stå ut med alla besvären. Men rätt som det var så stod jag mitt inne i affären. Den förestånden med sina glada geseller till folk delade ut både krus och buteller. Jag blir så glad, för då förstod jag att det var inte försenat att för Johan August Karlsson att få sig sin rinnat. Så blev det min tur. Och frökna där mot hopboka. Men herre du himmel så noga i registret hos noga. Så glad inte hon på mig. Men jag stod där så karsker. Men hon la upp i ton och den var förbaske med basker. Tillhör han de gana eller tillhör han de kloka? Här finns inte drömpe på denna boka. Tack ska jag. Ja. Någonting som heter gubbfunderingar. Ja. Man känner sig ung till sinnet. Fast åren har rusat förbi. Och nog fasen sviktar minnet och luftrörerna piper i. Och en begynnande flint och ömmande knän, det visar rätt snart vilket håll går hem. Men ni vill ju så gärna streta ännu några dagar och år. Man vill ju så gärna veta och önska och se hur det går. Ska människans själ bli sitt öde till slut? Ska kampen i makt någon gång tar slut? Ska jorden den sista, med allt vi har så ömt och kärt, bara bli en högt uppflammande gnista som slappnar rent nukulär, lik en flaga som irrar i rymden någonstans, där ingen finns som minns att vi fanns. Jag har också skrivit det heller inte skrivit utan den som är stor, utan det är bara små saker. Ja, jag kan ta många fler om ni vill, men ni kanske ska ni fram igen, Gunilla? Du kan ta en till, säger hon. Ja. Då får vi se, för om jag håller på för länge med historier, vi säger det. Den som tar tre historier, han har tagit två för mycket. Så är det. Men när det gäller sådana här dikter som kan variera så kan ni hålla på hur länge som helst. Tack för det. Ja. Ja. Vad ska vi hitta på för någonting nu? Ska vi ta en lång eller ska vi ta en kort? Ta en lång. Du har många bra. Ja. Ja. Jag ska ta någonting som kallas för, som ni känner igen. Den låg vid en landsväg på landet någonstans där min lyckliga barndom förflöt. Dess blandade dofter gav ljuv stimulans som ett luftsinne vällustigt njöt. Det pinglade så lustigt när dörren gick upp från en bjällra som dörren stått till. Bakom dörren som tillfälligt stöpp stod i tunna med islandssill. På disken där stod vågen ett sprött instrument justerat med hårfin balans. Där vägdes det mesta utav gårns sortiment, till nästan allting i lösvikt då fanns.
Vid sidan där stod dikter, vikter i sluttande rad från kilo till hekto och gram. Det var som en småbarnsfamilj på parad på, med, ja, i ungdomens famn, det slutar han på. Och i taget där hängde som klasar av bär ett urval av tofflor och tärskor. Den skånska modellen, den var mest populär, den var mycket bättre än lärskor. Ja, en stämning de rådde bland hästskor och spik, förtätad och rolig för stunden. När småbunderna pratade storpolitik, ja då slog handlaren käft med kunden. Ja, boden var öppen från morgon till kväll, för storfolk som småfolk med fruga. När handlaren gav bort en strut karamell, köpte bonden kanske till höt en tjuga. Nu bjällran har tystnat i Karlssons affär, och tonen den durar i moll. Man handlar numera inne på torp i en neonupplyst affär. Det är dagens och tidens paroll. Så med det får jag sluta nu. Tack ska ni ha, mina vänner. Inte uppmärksammas så mycket. Men jag är då säker på att Mandus kommer vi att komma ihåg länge och generationer efter oss. Han är underbar, vår Mandus. Han pratade om fåglar. Och det är ju lätt hänt att han pratar om fåglar vid den här tiden. Så jag tänkte börja med en liten skolsång som kanske ni har sjungit någon gång. Jag vet att jag har sjungit den förr här, och då var det någon som kände igen den. Det är trasten som kommer tillbaka. Och man kan ju fundera på hur, för jag har för mig att det är samma fågel som kommer. Snacka om GPS. Över susande fyr, över skummande våg, över skyhöga blånande fjäll, sträcker Skandi en sång tras sitt vindsnabba tåg till ett land med en ljummare kväll. Medan snöstormar gny omkring vitnande mo i hans kyliga fädernes land, sjunger sångaren ömt om sitt ensliga bo in vid skog beklädd Östersjöstrand. Det är jubel igen ibland blommor och blad i de nordiska dalarnas skygd. Och från främmande land skyndar sångaren glad till sin avlägsna fädernebygd. In vid Östersjövik omkring speglande sjö tonar trastens melodiska drill. Och i boet som skonats av vinter och snö sitter makan och lyssnar därtill. Och hon viskar förnöjt till de älskade små, här är skönt på vår ensliga ö. Må vi bedja till Gud att vi slutligen få bland de susande björkarna du. Om fåglar och livet och hur det har förändrats, så det finns hopp för mänskligheten faktiskt. En liten dikt av Runa Sund. Jag blir så glad så jag kan aldrig tro. Jag såg en bonde som väjde för ett vipebo. Han satt på traktorn och harvade rationellt. Och ändå väjde han. Jag tyckte det var snällt. Jag kände att han hade för livet stor respekt.
och djupt inom mig var en ljuvlig tanke väckt. Det finns allt hopp för mänskligheten ska tro, så länge det finns de som väjer för ett vipebo. Ja, Maldus han stod här och pratade med mig för en stund sedan om att han hade problem med en mobiltelefon. Och mobiltelefoner och sånt där, det är ju, jag har kommit på det att, och det är ju på ett sätt bra kanske, men förr så gick alla ungdomar med cigarettnäven. Men nu har de en mobil eller iPad eller vad sjutton det kallas. Och pekar och pratar och de kan ringa och prata med den som går bredvid. Jag har lite svårt för att förstå det, men börjar ju bli gammal. Men visst var det roligt när en förr i tiden fick ett brev. Det händer inte så ofta att en får ett skrivet brev. Utan det, då blir det oftast ett sms eller ett mail. Och det är gott för sig att få det, men tänk att få sprätta ett brev. Det var inte alltid att det var så enkelt att skicka brev heller, ska jag säga. Men en som har gjort ett brev, Amerikabrevet vet ni, Ruben Nilsson. Där var det frågan om att skriva brev. Ja, nu ska jag rita hem to you ett lite lättes brev för att tala om hur very well jag mår. Men det är ett länge sen you see som jag med pennan skrev, så jag hoppas att du understand förstår. Många dagar har jag flytt sen dess jag for från Swedens land, men jag lover dig ännu my little friend. Och fastän du mig bedrog och skämde ut dig med en namn, ska jag älska dig into my bitter end. Jag är frisk och kry till hälsan och jag har ett ganska bra. Utan skryt är jag already rätt så rik, för jag tjänar många very much med Dale varje dag och på Warner Jonssons factory-fabrik. Det var sorgligt som jag hörde att en festman gick tohäll och att han blev killad ut av en pistol. För han kom i bråk med Dagos när han gick i land en kväll. Ja, så går det till i staden Liverpool. Därför tänkte jag som så att när det gamla nu är glömt, att jag skulle ta och fråga dig och be att du tog och reste hit, för det är drömmen som jag drömt. Och för resten kan du ta din unge med. Men nu slutar jag och hoppas att du tar och skriver hit kortast möjligt och adressen min den är Mr. Charles P. Anderson 604 B Main Street, Person City, Indiana, USA. Röjer i min mammas lådor. Jag förstår, jag har massor med lådor och flyttkartonger fortfarande. Jag är en sån där ekorre de kallar. Och jag förstår vem jag har ärvt det utav nu. Men det är inte bara att slänga iväg saker och ting. Och ibland så hittar jag små guldkorn. Och nu hittar jag då faktiskt ett svar på Amerikabrevet som jag inte har hört förut. Hon hade, mamma Rut hade klippt ut en liten ur en tidning. Jag vet inte vilken tidning det var. Men det handlade i alla fall om två väninnor i Värmland som tyckte att det skulle vara roligt att göra ett svar på det här. Och det gjorde de. Men så var det ju frågan om melodin. Och Amerikabrevet, det är ju gjort utav Ruben Nilsson. Och
De hade ju telefonen sån där som en gör så här med. Och frågade Ruben Nilssons son om han, om de fick lov att låna hans melodi och göra en text till. Och det var okej. Och så här snickrade de ihop det här brevet då. Tack för brevet, Mr. Andersen, som du nu kallar dig. Och du skriver faktiskt svenska ganska bra. Nu jag hade gett upp hoppet att få höra något från dig. Så nog kan du väl förstå att jag blir glad. Ja, visst var det länge sedan som du så hastigt lämnade mig. Och för min del känns det som en evighet. För du gav mig ingen chans förklara någonting för dig. Därför vore kanske bäst du inget vet. För de rykten som du hörde, det var inte som du tror. Och den festman som du kallar i ditt brev, det var inte alls min festman, han var bara blott min bror. Detta missförstånd vår kärlek sönderrev. När min broder gick till sjöss, då var hans tanke endast den, att dig finna och förklara allt för dig. Men han återvände aldrig, och hans öde vet du sen. Ett bevis jag har är brev han sände mig. Och min unge som du skriver om, tänk han är faktiskt vår. Om du skulle bara se, han liknar dig. Han har samma blåa ögon, han har samma ljusa hår. Han är bara dig och kanske lite mig. Den förhoppning som du bär nu, att få se mig i ditt land, det var verkligen min dröm också en gång. Men jag måste tacka nej min vän, nu darrar så min hand. För min hälsa är den resan allt för lång. Så nu slutar jag att skriva, om du tror mig på mitt ord. Känns för dig det säkert mycket värre svårt. Men jag känner och jag vet att snart jag lämnar denna jord. Men när jag tänker på vår son så känns det svårt. Det ser väl ut som om vi hade hållit tiden, eller hur? Nu står köksmästaren i dörren. Ja, först får jag hälsa er hjärtligt välkomna hit. Och det är väldigt roligt att laga mat till er. Vi har fantastiskt duktiga kockar. Vi har hållit på nu i 3 år, tror jag. Och vi fortsätter. Och det är väldigt roligt att laga mat till er. Vad vi ska bjuda på idag, det är fläskfilé med potatisgratäng. Så ska det sjunga lite grann här igen. Så ska du få dessert och kaffe. Och hoppas det ska smaka. Och jag tycker det är väldigt roligt att laga mat till er. Jag kan säga så här att jag ville bli kock. Men jag fick inte för mina föräldrar eller min mamma. För hon var i restaurang hemma på slottet. Jag är från slottet och hade pensionat där en gång i världen. 48-52. Och jag ville bli kock. Nej, du får inte bli kock. Nej, man är ju föräldrarna. För hon vet hur kockarna bar sig åt. Hon har jobbat som 15-åring till hon blev 75 år i restaurangen. Så vet hur de bar. Hon ville inte ha att jag skulle bli. Jag blir inte heller, men jag försöker att de här duktiga killarna jag har så hoppas det ska smaka. Så det kommer snart. Tack. Thank you.
för tusen som sitter här som kallas för drängstugedoft. Den är bra. Den är bra, säger du, ja. Den tänker att jag har gått dräng. Och de som har gjort det, utav er, vem det nu kan vara, för de är ganska sällsynta idag. Eller piger, så känns det så här. Jag kan känna, jag känner en doft ifrån golvets bredder. En doft av fotsvett och instängt väder. Jag kan se fotogenlampans gula sken. En stol och ett bord med smala ben. Jag ser spegel på väggen med rak nyvass. En handduk av säckväv och ett utedass. Jag ser en kommod med handfat och potta. En veckotidning med August och Lotta. Jag ser hur han hänger den slitna kostymen. Där vardagsdoften är enda parfymen. Jag ser en grammofon. Med stenkakor stora. Av husbondens röst och av märket sonora. Jag ser en blå blus som hänger på väggens krok. Och fram skymtar brattens ökända brännvinsbok. Denna doft, denna syn, den är så trist och banal. Det är drängstugedoft från mitt 30-tal. Ja. En annan som skriver lite grann så här i det tysta, vi kanske har hört den förut, men jag vet inte. Vi tuffar oss fram, och om allting går väl, så får vi ibland lite tid för vår själ. För allting ska ju mätas av himmelska mått, av vad vi har gjort när vi här nere har gått. Och när allt är summerat av det som vi en gång var, då kanske våra frågor någon gång får svar. Ja, vem vet? Det är ju ingen som vet. Det finns många som är som skriver så där smått om. Man sa våra bra förebild, och det är jag. Det är bara jag vet inte vilken jag ska ta. Jag får ta en utav Pelle Näver, för det var väl länge sedan. Jag läste det. Jag får ta en som han skriver när han går ut i skogen. Han bara går ut i skogen. Och så skriver han så här. Jag kommer genom skogen en sen höstkväll dit fram. Till mark jag rörd av plogen på många år. En stam, ett virvar av grenar och små, små äpplen här och där. En buske står bland enar med vildmarks söta bär. Där eldens flamma väcktes i arla morgonstund och där törra stickor bräcktes står nu en sotig grund. Av husets mörkna stockar är allt som återstår när jag från hällen plockar en spiskrok mörk av år. Det enda som i tiden har kunnat plåna ut är lugnet här och friden som fanns vid stugans knut. Nu husets folk är döde och taket rasat ner, så ligger det ändå inte öde i minnenas kvarter. Tack ska ni ha. Skymning sjunger i de vilda skuggor sin vaxsång tyst för himlens röda sky. När natten svävar bort på fågelvingar över de trolska skär då dagen gryr. Rör vid min
själ, jag väntar i den tystnad som tusen läten gömmer sig ut i. Då kvällen djupnar alldär långt och stilla, en vind sig rör ur fjärran ensamhet. Då morgon rodnar den sig strör och virvlar, när ljuvlig svalka andas salighet. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Rör vid min själ, mitt frusna hjärta ropar av längtan till en lust som föder liv. Rör vid min själ, jag väntar i den tystnad som tusen läten gömmer sig. Avsluta med någonting, så tänkte jag bara ta ett par verser på inbjudan till Bohuslän. Som blågrå dyning Bohusbergen rullar i ödsligt majestät mot havets rand. Kullar är bördig jord och gammalt bondeland. Dit tränger skågrack med blåa kilar och strida strömmar klara som kristall. Och lummig lövlund stor med björk och pilar och ask och ek vid ladugård och stall. Kom ut till stränderna, de ödsligt sköna, med slån och hagtorn böjda djupt av storm, med gamla båtvrak som har multnat gröna, men än i brustna skrå vågens form. Där mellan hav och land, på sand som skriter, på tåg som gungar, kan du ensam gå och leva i det längst förflydda tider. Och i ditt släktes framtid lika så. För idag, eller var det? Nej, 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 det var det inte. Jag ska ta en Pelle Näver till. Du spelar till, ja? Det rustades för älgjakt. Det rustades för älgjakt i bygden överallt. Det stöptes lod och kula och det fraktades hemsalt. För som alla vet, när älgen är blodig ska man ut. Om så man aldrig har sett en älg förut. Och Klas i ända lykten och Lars i slunkevall, de kände jägarlusten i blodets heta svall. Och med sin vän Karl Oskar som hade egen mark, de drog ut i härnad
i höstens gula park. När solen första strålar belyser sten och stam mot näbbemåla utmark det smög och sakta fram. De gamla lingon fina har berättat vitt och brett om all den stora älglort hon ut i mossen sett. Då plötsligt inom skotthåll det skymtade ett djur. Och vänner sa det, Oskar, det var en granne tjur. Det lade han geveren, det sikta och det skall. Och tydligt man hörde den tunga kroppens fall. Med sina långa knivar de satte av i språng som värken ärketårar i full besärkagång. Längst bort i främre park av näbbemåla kärr där låg den skjutna älgen Karl Oskars gråa märr. Tack ska ni ha! Kaffe nu. Men vi ska tacka de här tre. Vi börjar med en ros till damen. Tack ska du ha. Tack därtill. Tack. Och just det. Tack. Så ska ni jäkla med få ett kuvert också. Ja. Bertil. Det är från skattemyndigheten. Ett hjärtligt tack till er. En applåd.